Ja, Sandra, du ska få följa med mig på den första yogan tillsammans med mig. Många. Alltså, jag har verkligen försökt få med henne på den yogan jag gör ganska länge. För du har blivit avskräckt av någon annan jävla yoga du har gjort. Ja, men det är så jävla jobbigt. Är vi taggade? Ja, men jag är faktiskt taggad. Är du? Ja. Vi bara... Det var lite svettigt. Ja, men det är så jävla varmt. Det är kvart, det är jättekvart. Det var första gången du gjorde yoga hela ditt... Nej, inte hela ditt liv. Du har gjort det en gång innan. Jag har gjort det typ två gånger. Ja. Sandra har vägrat att göra yoga med mig. För att du har gått på väldigt tuffa yogapass. Ja, alltså för fan. Ja, alltså riktiga så. The warrior. Instruktör från 40 år i Bali. Alltså så, ja. Men vad tyckte du om, jag har ju tjatat som fan att göra den här yogan med Sandra. Den är mycket mer stretch, ligga på golvet, stå lite grann, andas. Vad tyckte du om den? Det är skönt när man hittar rätt mode. Ja. Men annars känner man sig jättetöntig. Ja. Som bara, och så rulla axlar. Känns det som att jag går på typ idrotten och bara tittar på min kompis och bara pff, typ så känner. Men tyckte du att det var skönt? Ja, vissa övningar är väldigt skönt. Ja. Kommer du göra det här hemma typ? Nej. Nej. Okej, men du kommer göra det med mig här. Någon gång med. Ja, det kan jag. Det kan jag med på. Hittar du apan eller? Nej, men jag fick inte bild på han. Man ser ju inte han i... Vi såg precis en apa i trädet och sen blev helt fascinerad. Han var ganska liten va? Ja, han sitter där. Vart? Han sitter bara skubbe. Vart? Ja men gud! Oh my god. Där är han! Oh my god! Hej! De har en apa här omkring som heter Abu och vi tror att det är han. Just det! De berättade igår på restaurangen. Oh, nu ser man honom. Rör på dig då. De berättade igår på restaurangen att de har räddat en apa som hade blivit utesluten från sin flock typ. Och han var jätteliten när de hittade honom. Så att restaurangen tog sig an honom och döpte honom till Abu. Och de har honom här på hotellet. Så det stod så här att han kan komma fram och han är jättevänlig. Man kan få mata honom, att han liksom bor här och det var väldigt gulligt. Så det kanske är han som är i trädet, Sandra. Jag tror faktiskt. Who knows? Vi har en till lite kompis här. Vad fan ska vi döpa henne till? Ja. Typ Kerstin. Nej. Nej, Maja typ. Ja. Hej Maja. Hon har joinat oss nu. Men hon har varit väldigt klängig. Hon har varit jätteklängig. Hon är ganska smal. Ja, hej. Jag kan inte prata kattspråk. Jag har en hund, men söt var det i alla fall. Maja följer verkligen efter här. Kolla, nu kommer hon. Jättegullig. Det är dags för oss att få oss lite frukost. Och kolla den här menyn. Eller vad? Kolla den här menyn. Jag menar utsikten. Det är helt sjukt. Du syns där med. Det är bara, men jag tar till varv. Men det är bara ditt huvud, det gör inget. Ja, men mitt huvud, jag har så 38 dubbelhaken. Så det här huvudet ska förflytta sig. Jag älskar dina dubbelhaken. Ja! Okej, jag har fått så mycket frågor om just Zanzibar sen jag och Sandra kom hit. Det måste vara apan. Det måste vara apan. Där är ju. En fågel. Det en apa. Eller så är det en trötta motorcykel. Okej, jag har fått så himla mycket frågor om just Zanzibar sen Sandra kom hit. Och det är skitkul och jag vill gärna berätta allt för er. Vi har ju bara varit här i några dagar. Men
Jag tror att jag kan svara på de flesta frågorna, och det är så kul att ni undrar just alltså hur resan har gått och hur vi kom in i landet, hur det är, bla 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 bla. Första frågan är, hur är människorna? Måste man alltid vara på sin vakt eller är de ärliga med priser och så vidare? Ja, alltså ärliga med priser, då tror jag att du syftar på typ om man går på marknad och så kanske. Visst måste det vara det? Ja, antar det. Ja. Vi har inte varit i stan, alltså city, gått på marknader ännu. Men priserna och allting finns ju på hotellet, allting står supertydligt. Det är i Tanzanias egna valuta som heter shilling. De tar också dollar, så du kan växla till antingen deras egna eller till dollar. Men du kan inte ta ut dollar i Tanzania, det kunde vi inte ens i Etiopien där vi mellanlandade. Visst? Nej, och du kan inte ta ut Tanzanian shilling i Etiopien. Nej, eller i Sverige. Ja. Så vi har bara kunnat ta ut shilling när vi kom till Tanzania. Så ett tips är att typ växla till dollar i Sverige och ha med lite dollar hit. Annars så går det oftast bra att betala med kort med. Men det är bra att ha cash. Jag ska till Zanzibar i februari. Är det värt att åka först till Jambiani / Paje och sen Nungwi? Och det är faktiskt precis så jag och Sandra gör. Vi börjar ju på Paje, det är lite ovanför Jambiani. Tanken var att vi skulle börja i Jambiani, men vi var så sent ute med hotell så att det blev Paje. Och vi kommer förflytta oss upp norrut. Tanken var att vi skulle vara på Nungwi. Det är mer liv och liksom det händer så mycket mer i norr. Men vi hittade ett superhärligt hotell på andra sidan ön i Kendwa. Och där ska det vara livligt, det ska vara folk ute och lite fest. Och bara att det händer lite mer än vad det gör här på Paje. Just på Paje är det ganska lugnt, det händer inte så mycket. Och jag och Sandra har bara hållit oss till hotellet typ, vilket också har varit skitnice. Så kör på den rutten, det kommer bli skitbra. Jag tror typ att jag kissade på mig lite nu. Hur är maten och tips på hotell och matställen? Alltså jag trodde inte att maten skulle vara så här bra. Fy fan, alltså jag och Sandra har slaktat hela menyn. Jag har ju menyn här, Sandra. Ja just det, allt är så jävla gott. Vi är på The Nest Resort och maten här, det är bara vegetariskt. Skitbra, Sandra blev jätteglad. Och jag, alltså för mig spelar ingen roll om jag äter kött eller inte. Så att jag blev bara, alltså jag får så ont i magen av kött så det var lika bra. Men fisk och kyckling, absolut. Alltså deras, det är jättemycket att välja mellan. Det finns breakfast and sweets, toasts, bites and starters. Och sen så finns det dips, soups, salads, main courses, African cuisine, rice and risotto. Vi har pasta, pizza, desserts, fresh and cold. Och så är det alkohol och drinkar och yada yada. Frukosten är 8-11 och resten av maten kunde vi äta vilken tid vi ville som helst på dagen fram till 22.00. Så att vi kan verkligen gå och välja och vraka. Och allting har varit så gott. Alltså, oh my Allt. De där spring rollsen vi åt. Allt. De här tornado chips. Sopporna har varit skitgoda. Och vi har inte blivit dåliga i magen, alltså någon av oss, och både jag och Sandra är ganska känsliga. Alltså det har varit super gott. Pastan var också skitgod, alltså allt är gott. Ja, så att maten hittills är 10 av 10. Alltså verkligen, jag är så surprised. Hotelltips har jag inte så jättemycket mer än det jag och Sandra har bott på nu. Och det är ju bara ett boende. Vi kommer byta boende alldeles strax. Vi bor på The Nest Resort. Kommer in lite bilder här. Superhärligt litet, väldigt intimt resort. Inte alls jättemycket boenden. Poolområde. Det är helt fantastiskt. Det är bungalows runt och de här två tornen då som vi bor i, ett av dem. Och sen i mitten är det restaurang, andra sidan är stranden och personalen är amazing. Alltså vi har typ blivit bästisar med alla, de är helt fantastiska. Så ska ni åka till Zanzibar så skulle jag verkligen rekommendera The Nest Resort. Otroligt. Vart ligger Zanzibar? Zanzibar tillhör ju Tanzania i östra Afrika och vi har valt att flyga den här lilla magiska ön. Vi kommer tyvärr inte åka till fastlandet. Jo, kanske om vi kör safari. Eller vadå kanske, vi ska göra safari. Vi ska på safari, då kommer vi behöva flyga till fastlandet. Men vi är på den här lilla paradisön och det är... Alltså ni måste åka hit. Hur kom du på att du ville resa just dit? Udda men häftigt resemål. Vet du vad, jag tror typ inte att det är så udda resemål för hela världen. Alltså folk kommer hit från alla möjliga länder. Jag tror att det kanske är lite udda för oss svenskar. För att alla ska till så Thailand. Eller Gran Canaria. Alltså så. Och du har helt rätt. Väldigt häftigt resemål. Jag och Sandra satt och planerade att vi skulle iväg någonstans. Vi visste inte vart. Och vi visste att vi hade 10 dagar. Och jag bara fan. Och så satt vi och planerade, vi bara ska vi till London, ska vi till Dubai. Och vi bara fan, vi har båda redan varit där, vad ska vi göra, fram och tillbaka. Och så sa jag bara, Sandra ska vi inte till typ Zanzibar? Det var lite halvskämt och lite seriöst. Och Sandra bara, ja. Och jag bara,
och hittade bra flyg och boenden, och sen så blev det Zanzibar. Kameran dog där precis, men det jag sa var att jag alltid ville att åka hit, och sen så bara passade in med våra dagar och vad vi var sugna på. Så det blev Zanzibar, och jag är så glad att vi är här. Det är verkligen som på bild, alltså det, jag och Sandra kom hit första dagen och såg vattnet, vi bara, alltså tro mig, Kroatien har bra bra vatten, men när vi kom hit vi bara, det gjorde ont i ögonen för att sanden var så vit. Vi gick liksom så här första dygnet, vi bara, I can't see shit. Behöver lite några speciella intyg, typ hälsodeklaration, speciella vaccin och visum. För att ta sig till Zanzibar så krävs PCR om du inte är fullt vaccinerad. En hälsodeklaration gjorde vi, Sandra hittade någon länk och det var supersmidigt att bara fylla i. Men för att göra den så måste du ha ett bokat boende, för att de kräver att du ska skriva i adress och vilket boende du ska vara på. Så vad du än gör, boka boende först. När vi hade fyllt i hälsodeklarationen så fick man typ en fil, ett dokument med en QR-kod som vi bara visade upp när vi kom fram till Tanzania. Vi var ju jätteoroliga över det här visumet, för att i och med att vi bokade resan så sent så började vi läsa på om visumet och bara, fan, det krävs 14 dagar, hur ska vi hinna? Det kan ta 4 veckor. Men sen så fick vi information om att man kan ansöka om visum när man kommer på plats, och det var det som vi gjorde. Precis när vi kom till flygplatsen så stod man där med papper och frågade, do you have a visa? Och vi bara, no. Och då var det bara att fylla i, alltså passuppgifter, bla bla bla. Tog typ 10 minuter extra, och sen betalade vi $50 tror jag det var på flygplatsen, och sen var det bara och komma in i landet, så att det var inga konstigheter. Så det du behöver fixa innan är vara fullt vaccinerad eller PCR då, hälsodeklarationen, och se till att ditt pass är giltigt, vad är det nu, ett halvår efter avresa eller hemankomst eller vad fan det är. Annars var det supersmidigt att ta sig in hit. Det var de frågorna ni hade. Hoppas att ni vet lite mer om vad som krävs för att ta sig till Zanzibar, ta sig in till Tanzania överhuvudtaget. Och är det fler frågor, bara skriva till mig på Instagram eller i kommentarsfältet här, så kan jag absolut svara på dem. Kanske köra en liten Q&A i nästa vlogg. Det var typ det. Alltså res till Zanzibar, ni kommer inte ångra er. Åk till fastlandet, safari brorsan. Det har gått ungefär 6 år och det är dags att ta bort. Det är dags att radera, säga hej då, sluta det här kapitlet för alltid. Det borde vara gjort för länge sedan i och för sig, men tiden är inne nu. Det här måste göras. Det är dags att bokstavligen bränna bort den här skiten nu. Ni har nog hållit kvar vid detta längre än mig faktiskt, och jag har bara på senare tid låtit det vara. Jag inte brytt mig så mycket. Men nu är det bra, nu är det nog. Jag ska visa exakt vad det jag pratar om. Jag pratar såklart om min fottatuering som jag gjorde för Jack 2017, eller vad blir det, typ. Vi var då, historien om den här tatueringen, där är ett J för Jack och där är ett flygplan för något annat, det får ni lista ut själva. Vi var ju på Magaluf, typ vårt första år vi var tillsammans, och så var jag lite full och så kände jag så här, ska visa min kärlek för honom. Gick jag fucking tatuerade in hans initial och ett flygplan. Why? Alltså, det är typ det dummaste jag gjort i hela mitt liv. Men jag ser ju inte den, alltså varje dag, den är inte så jättesynlig. Alltså i Sverige har man ju fucking strumpor på sig hela tiden. Jag har inte tänkt på den. Jag har vetat att jag vill ta bort den, men jag har bara liksom inte tagit tag i det, och den har bara fått vara där. Den har liksom inte stört mig, och som sagt, jag har inte gått runt och tänkt på den. Men nu är det fan dags. Så att jag har varit på en laserbehandling, och det kommer nog krävas 5 till tror jag hon sa, och det är typ med 3 månaders mellanrum. Vi snackar att den här tatueringen kommer vara borta om lite mer än ett år. Alltså, så tänk på vad fan det är ni tatuerar, för det tar tid att få bort. Som tur är min ganska liten. Det tog 4 sekunder på riktigt. Det tog 4 sekunder att lasera bort den på en behandling, och det gör så jäkla ont. Men det ska bli nice att få bort den. Därför har jag haft tejp på, för att man får inte lasera på hud som har exponerats för sol. Så att jag har solskyddsfaktor 50, jag har tejp på varje dag. Jag har gjort en behandling, som 3 månader kommer det vara dags igen, och sen som 1 år är den förhoppningsvis helt borta. Men min kusin gjorde också en laserbehandling på en tatuering hon hade, och redan efter 2 gånger så började den fade ut ganska ordentligt. Så att jag hoppas att efter nästa gång så kommer det vara en större skillnad. Och inte bara att det blir skönt för mig själv att få bort det, men alltså tänk min stackars framtida man. Alltså hur osexigt är det inte att ha tatuering på sitt ex? Och det här jävla flygplanet kan också diskuteras. Nej, nej, den ska bort. Bara. Det borde gå bort för länge sedan. Men gud, Sandra, har jag bränt mig på här? Ja. Vilken konstig liten brännbrick. Har jag liksom smått in mig hela ansiktet men missat här? Det kan man inte. Rudolf är röd. Nej.
Rudolf med röda nosen. Nej, Rudolf med röda mulen. Rudolf med röda mulen. Va? Rudolf med röda mulen. Men hur går låten? Rudolf med röda mulen. Ja, så var det med det. Jag och Sandra är på väg till ett ställe som heter The Rock. Alltså en av de coolaste restaurangerna jag tycker är i hela världen. Det är en restaurang som är ute på en klippa. Ute i havet. Alltså folk är så sköna här. Det är en restaurang som är ute på en klippa mitt ute ingenstans. Man kan antingen gå till den om vattnet är, om tidsvattnet är lågt, säger man så. Om det är low tide och är det high tide så måste man ta båten dit. Och jag hoppas att vi får ta båten dit idag för att det är en väldigt liten häftig ride på vägen dit. Så nu har våran taxichaufför hämtat oss. Vi vart såklart lite sena till den vi skulle pudra näsan. De knackade på våran dörr, alltså samma sekund som klockan stod. Slog kvart över. Kvart över. Ladies! Så nu är vi på väg dit och det här ska bli skitspännande. Där ligger det hörni och vi behöver nog inte ta båten Sandra. Jag vill åka båt. Jag tror att vi kan gå rätt fram till trappan. Men vilken gullig grej. Bra bokat. Jättebra bokat. Hello. Thank you. Är det någon som har förlovat sig, Sandra? Nej, vadå? Han sa grattis. Men gud, tänk om de har gjort det. Missförlovning. Alltså har vi precis missat en förlovning av de här två. Ett frieri. Men gud, alla säger grattis. Alltså varför missar vi alltid sånt här? Jag vet inte om jag har visat er poolområdet riktigt ordentligt. Ni fick se lite i förra vloggen, men så här ser det ut. Och som jag sa innan så är det ganska tomt. Det känns som att det bara är jag och Sandra som bor här. Men ni ser, så här kan de små husen se ut. Det var sån vi tänkte hyra. Det finns några stycken här också. Men sen har vi de här tornen. Där finns ett torn. Och lite längre fram här ser ni våra torn och vi valde att bo i en sån. Alltså så jävla sjukt. Det här stället är nice. Alltså de kör ju väldigt mycket så mindfulness. Mycket vegetariskt. Det gillar du. Det är väldigt väldigt mysigt här och alla är så omhändertagande. Jag känner mig jättetrygg här. Jag känner mig också och allt är bara så jävla gött. Vi är tillbaka från restaurangen och vi har, alltså jag tror jag ätit för 4 pers helt seriöst. Alltså jävlar. Den här jävlar. Mår. Klockan är typ 6:30 och vi tänker att vi går upp till rummet så får vi se vad vi hittar på. Pax för att skita först. Ja, det är precis. Jaha, gjorde du det på restaurangen? Nice. Det finns en sak jag verkligen vill göra nu. Du kan inte mena allvar, jag är så jävla mätt. Men mätt spelar ingen roll, man får alltid i sig socker i magen, vad menar du? Jag vet exakt vilken jag ska börja med. Oh my god. Jag är i chocker att du äter det nu. Ja men det är så gott. Fan. Vi borde fråga personalen på hotellet om de har smakat svensk choklad. Och Sandra har med sig lakritsnappar ja, från Haribo. Ja. Vi borde fråga dem och se vad de tycker.
Det vore kul, för alla kommer säkert tycka det är skitäckligt. Ja, för jag tror också. Det brukar vara så att omvärlden tycker ju att lakrits är svinäckligt. Fast det är inte. Men Marabou! Alltså jag står i vårat badrum nu. Här ute, klockan är mitt natten. Och jag bara hör att någon spelar juggemusik på fucking Zanzibar. Det är som spelar den här musiken, jag ska hitta de här jävlarna på frukosten imorgon. Jag och Sandra bestämde oss för att göra en egen fest på taket. Och så tänkte jag att vi skulle ta varsitt vinglas. Det här, jag skulle bara kolla om det var lite rent. Det här är väl ändå det snuskigaste jag har sett. Det här ska vara rena glas. Kolla! Usch! Sandra, vi får dricka direkt ur flaskan. Vi tänkte sätta oss i poolen, men det var inte så bra ljus där och alltså, folk bor ju där runt. Och vi vill inte störa liksom, så vi har tagit våra gulliga turkiska koppar. Det ser ut som att vi ska dricka te i dem. But it's wine. And today. Tack så mycket. Alltså juggemusiken fick verkligen igång mig, det är helt sjukt. Jag vet, det gick från att inte kunna hålla ögonen öppna till det här. Givoli. Ja, visst. Givoli. Åh fy fan. Jo men det här var en jättebra idé. Mm. Nu, let's get drunk. Woho. Everybody say woho. I say boom boom boom, and everybody say woho. Woho. I say boom boom boom, and everybody say woho. Woho. Thank you. Thank you. Alltså jag, att jag och Sandra hade vår egna juggefest. If you cannot be on a party, you make your own party, okay? And bring your best friends. Nej men vad det är så jävla roligt, alltså det är så gött. Jag, Sandra är den perfekta resepartnern. Vi har rest tillsammans sedan vi var, vad blir det? 17-18. Och vi har rest så mycket ihop. Det är viktigt att resa med en person som man klickar med, för att man kan krocka i mycket i, alltså tid på morgonen, vem som är stressad eller inte, vem som är tid eller inte, när man ska äta, vad man ska äta, alltså vad man vill göra för aktiviteter. Det är mycket som ska klaffa för att man ska orka med varandra. Och jag och Sandra har aldrig bråkat, vi har varit bästa vänner i... Men gud, vad gör hon där inne i duschen? Vi har varit bästa vänner i 13 år. Nej, alltså jag är så glad att hon är med mig på den här resan. Men fan gör hon där inne? Det här låter som att hon ska ta sönder hela duschen. Tack för att ni har varit med på andra vloggen här från Tanzania. I nästa vlogg, då kommer ni få se oss byta boende. Nu befinner vi oss i Paje. Och vi ska förflytta oss ännu högre upp på ön. Och till och med runt och ner på andra sidan till Kendwa. Så missa inte nästa vlogg för att se hur vårt boende ser ut där. Vi har hyrt värsta bungalow. Och där är lite mer liv så att, och vi ska liksom, vi ska på safari och sånt. Vi ska göra sjuka grejer. Så missa inte det, puss.